See you. Fan. 150. Full höger 5 minus 80. Ny full höger 5 minus 80. Vänster 5 30. Höger 4 minus sten inne 30. Okej, vänster 3 minus 50. Kommer vänster 3 här. Okej, höger 4 120. Höger 4 plus till pass vänster 3 minus 120. Höger 5 plus halvlång över litet krön 80. Höger 5 minus 40. Vänster 4 minus 40. Pass sen höger 3 minus sten inne. Vänster 3 plus halvlång öppna krön. Höger 5 minus 60. Höger 3 minus över krön lång 40. Och varning, höger 4 till osynlig, vänster 1, lång 40. Vänster 4 minus 40. Full höger 4 plus 100. Vänster 4 plus 40. Full vänster 4, 120. Litet krön i vänster 4, 60. Och varning, krön till vänster 2, lång lucka 80. Vänster 2 här, lång lucka 80. Krön i höger 2 plus sten inne 80, pass höger 2 50, höger 4 40, full vänster 6 120. Vad fan? Full vänster 6 120, höger 6 100, full höger 5 minus över sprätt 50, full krön 150, krön till vänster 3 plus lucka 50, krön här till vänster 3 plus lucka 50, krön till höger 3 60, krön full höger 4 plus öppna över krön 180, fullt stort krön 40, krön 30, vänster 4 över krön nyper minus 200, fullt krön. Vänster 4 här, minus 200. Höger 3 minus 40. Vänster 4 minus lång. Nyper vid sten inne. Öppna vid sten inne. Vänster 4 här. Öppna vid sten inne. Höger 3. Halvlång 50. Okej. Vänster 4 plus över krön 40. Okej, höger 4 plus halvlång 50 och pass krön 20, vänster 3 80. 20, vänster 3 80. Höger 3 50. Vänster 3 minus 40. Höger 3 plus 120. Din vänster 3 minus nyper 2 halvlång 250. Nyper 2 här. 250. Mål 50. Höger 4 plus extra lång stopp.